Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro, Restaurang Sapore samt Epiroc. Gustav, först och främst, stort grattis till det nya kontraktet. Tack så jättemycket. Stannar i Örebro Hockey till 2024. Berätta om valet att skriva på ett nytt avtal. Uh, nej, men jag som sagt har varit här ganska lång tid nu och trivs otroligt bra i klubben. Eh, föreningen. Eh, och sen självklart har man ju en dröm att eh, kunna vinna ett sm i Örebro och eh, stå på Stortorget. Det är någonting man har drömt om sedan man kom till Örebro och eh, eh, ja, jag har valt att stanna för att eh, kunna förverkliga den drömmen. Du har varit här i nio år nu. Berätta lite om den här resan du har varit med på Gustav. Ja, eh, det har varit lång tid nu. Jag kom hit och spelade juniorhockey från början och eh, fick chansen att få träna lite med A-laget första åren där och se och lära sig lite. Sen tycker jag att för varje säsong som har gått så har jag kunnat utvecklas och eh, tagit stora kliv. Och, eh, det är ju eh, någonting man har velat liksom, eh, göra ända sedan man kom hit, och att eh, få en plats liksom, i A-laget. Senaste åren känner jag att eh, man har blivit mer och mer stabil eh, back i SHL, liksom, och kunna prestera varje kväll. Och, eh, Ja, det känns otroligt roligt och jag har mycket att tacka Örebro för det och just därför så väljer jag att stanna kvar också. Inför säsongen blev du utnämnd till assisterande lagkapten också. Hur, hur har det varit att ha ett uh, A på bröstet? är ja, Otroligt fyllt att uh, bli tillvalda och uh, känna det här förtroendet. Uh, sen uh, en otroligt lätt grupp att leda. Det, är, det finns otroligt många ledare i gruppen som tar stort ansvar så man är inte ensam. 18 spelade matcher, hur, hur tycker du att eh, säsongen har varit eh, så här långt för vår del? Ja men det har varit lite upp och ner. Vi har fått eh, resultaten med oss men kanske inte den spelmässigt som eh, vi har önskat. Men jag eh, tycker vi har satt oss i en bra situation så här långt och eh, det finns fortfarande saker vi kan förbättra så det, ja, det är positivt. Vi har åtta raka segrar här hemma, på hemmaplan. Hur, hur är det att spela i, i Bern Arena och vad är det som gör oss så starka? Ja, men det är först och främst stor skillnad mot förra året när vi hade 50 personer på läktaren. Så det är otroligt skönt att kunna ha den, det trycket i ryggen liksom, när vi kommer ut här i Bern Arena. Fansen har ju alltid varit otroliga i Örebro men nu senare åren känns det som att de blir bara starkare och starkare. Och, ja, det är otroligt tryggt att ha med sig på, på hemmaplan. Fars dag på söndag, händer det något, händer det något roligt för Jag vet inte. Vi, det ryktas om att det skulle komma något paket på posten som jag inte fick öppna så vi får se vad det kan finnas i det. Härligt Gustav, vi är glada att ha det här och grattis återigen till, till det nya avtalet. Tack så jättemycket.